varit perfekt att liksom göra ordning allting idag och vila sig. Ta det lite lugnt. Men tydligen inte. Så vi får åka bort och tanka. Så att vi har hemsvarnfläktar på mycket. Så vi slipper tanka på vägen. Det är så dyrt det här. Jag har inte råd med det. Det är dyrt. Kostar att ligga på topp, säger de ju. Men det här kostar alldeles för mycket. Den här bilen är så vinglig på något sätt. Jag vet inte, men det går lätt att förklara. Vet ni vad det är? Det är en fransk bil. Så, jag har förklarat det. Jag behöver inte göra något mer utlägg om det är en fransk bil. Då blir det så. Oj, oj, oj. $1,670. Åh, shit. Åh. Jag vill inte vara med längre. Jag tyckte det var dyrt när jag tankade det här och det var typ en tusenlapp. Oh my god. Ja. Vad skulle jag få? Luft i räcken. Det är konstigt, på den sidan bytte vi däck förra året. Och de däcken är ganska paffa jämfört med de på andra sidan. Så. Men tänk vilken stor plats vi får när husvagnen är borta. Det är till och med så frugan sa att jag hoppas någon på camping så här, kan vi köpa den husvagn? Ja visst. Ta den så tar vi bilen hem bara. Ja, vad fint. Två flugor i en smäll. Camping och blir av med husvagn. Alltså det är inget fel på den här husvagnen, det är bara att det är inget som vill följa med och jag vill inte köra. Men titta här nu. Nu börjar den här molnen komma, så vi måste iväg innan den här skiten börjar ösregna. Klockan 2 skulle det komma in, så det var lite tid på oss sen. Men det börjar närma sig att vi är redo för avfärd här, så. Ja. Okej, mina damer och herrar. Det här är liksom... Det här är bara vad jag ska med mig. Och där är bara utrustning till att vlogga. Så vet man aldrig vad man behöver, så allt möjligt. Stativet kanske jag inte behöver, men man vet aldrig. Längre pinne kanske jag inte behöver. En väska att gå ute med när vi ska gå på Kolmården. Och min maskin för sömnappning. Kläder och grejer. Och då får du tänka att det är 4 personer till som ska ha sina grejer med sig. Så, ja, det blir en del grejer. Jag har med 2 flak Pepsi Max, en kartong med blandade energidrycker, ett flak med blandad dricka liksom. Så man slipper köpa, för det blir väldigt dyrt. Väldigt dyrt att köpa. Då slipper man det. Det är strålande. Klockan börjar närma sig 1 och vi har sagt klockan 1 så åker vi. Då måste vi åka. Då är vi framme klockan 6 ungefär. Så
Det kanske kommer bli några små sekvenser på min den här minikameran jag hänger här, alltså. Med lite vindbrus och sånt, men det är sånt som händer. 3 hours later. Ja, vad väntar ni på? Det är bara att börja skruva ner stödbenen, ta fram allting och fixa i ordning här, så går jag och käkar så länge. Eller? Du och jag kan gå och käka om du vill. Jag har just kört över 4 timmar, så då får ni göra resten. Ja, sitta över 4 timmar. Ja. Vad är Mamsi Pamsi då? Det är där. Bakom bilen. Aha. Ja, då åker jag och käkar och så fixar ni detta. Jag tänkte gå på toa innan vi börjar, för att inte göra någon olycka. Ja, okej. Okay. Är det fler som vill gå på toa? Ja. Jag vet inte. Ja, kanske. Ja, Maja, sätt igång. Sätt upp det. Hej! Ja, Maja kör hem sen. Ja, det säger jag. Jag vet inte vad jag gillar. Men då behöver vi behöver attiraljerna. En sovsäck. Det var de jag köpte på Wish. Men det är ingen, det är en reservdel. Ja, ja. Den ska vara... Allting är lagt ovanpå för den. Ja, allting är. Hittar du något, Jonas? En kråka kanske? Jag får se. Vad hittar du? Nej, du hittar ingen kråka. Jaså, ja. Ja, ja. Där har vi lite grejer. Okej. Okay. Det känns som att den är veken här på något sätt, så att det... Men jag tror den pinnen ska skruvas upp och puttas lite utåt bara. Men den här är ju helt lös. Jaha. Den här har jag en sån vindmotor. Den var gammal. Ja, gör så då. Det behöver inte den här vindmotor som vi gjort den för. Jag vet inte, vi har redan tejpat här, så lägg den bland grejerna så har vi den till nästa gång. Men vi ska dra till den lite mer. Jag testar den här. Swedish Tonic Sparkling Lemon Blood Orange and Grapefruit. Den ska nog vara kall, men den är ganska god. Åh, mat! Föda. Gött. Mm. Aj, sten. Jag behöver tvätta händerna. Det är stenar. Stenar? Kottar var det här, hela platsen var full med kottar innan. Ja. Men det var då det. Mm. Vi måste i puppan. Puppan är en kotte. Ja, men jag vill inte ha den här inne. Ja, det är väl inte det bästa uppsatta förtält, men... Förhoppningsvis blir det inget regn, men det ser inte bra ut åt det hållet, men det skulle inte regna. Så blir det ett sopa. Och klockan är ganska mycket. Mm. Så det är nästan så det går. Så jag går natt snart.
Nu kan du inte ha Nima där idag då? Nej. Gången. Vad ska du göra nu då? Anton? Vad ska du äta, Jonas? Nej, 10. Oj då. Har vi en wokpanna här? Ska vi göra thai-mat imorgon då? Varför har vi inte den in i huset? Den ser ganska ny ut med. Mm. Det var den kommer ifrån. Alltså, skulle inte du ha sallad? Ja, men jag tänkte att jag kunde ta lite sånt här med. Så det här kommer inte kunna förvara sen ändå. Ja, vi får ju ha en gaffel. Nu har jag en gaffel där till korven och är där. Vad gafflar du om?